Hej, den här filmen kommer att handla om blodomloppet. Det vill säga på det sättet som vi transporterar syre och näring ut till våra celler. Varje del i kroppen samarbetar för att vi ska kunna överleva. Men två saker som det idag kommer att handla om är dels hjärtat som är en muskel som sitter mitt i bröstkorgen, så här. Och lungorna som i det här fallet är de här gråa säckarna som sitter på varsin sida om hjärtat. Hjärtat består egentligen av fyra stycken hålrum. Det ena har jag markerat här nu och det är rött. Och det markerar det för att nu tänker vi oss att blodet är syresatt. Det här är ju ett blodomlopp, så att vi får nog tänka på att vad vi nu har gjort det är att vårt blod är syresatt, därför är det rött. Och den första biten av det här som jag kommer beskriva det är att vårt blod går från hjärtat ut till vår kropp. Och när jag menar kropp så menar jag de celler som behöver syre och näring för att överleva. Och även tvärtom. Men just nu så handlar det om att blodet går från hjärtat till kroppen. Och cellerna. Och då har vi sagt att blodet har syre med sig. Och vi kommer längre fram till hur syret kommer till hjärtat. På vägen så tar blodet med sig näring från tarmarna. Alltså när vi äter mat så kommer maten gå ner i vår magsäck. Och där kommer den att sönderdelas. Och den här näringen som vi pratar om då, det handlar ju om de här proteinerna, kolhydraterna, fetterna och vitaminerna som övriga delar utav kroppen behöver, det vill säga cellerna. Och då kommer det se ut på det här sättet att det här röda blodet nu, och det är ju så vi ritar det, det är syresatt och det är näringsrikt. Och då brukar man använda den röda färgen som sticker ut här. Nu är blodet ute i kroppen, det vill säga i cellerna. Och cellerna kommer nu använda det här syret. Och när cellerna använder syret så bildar det någonting som heter koldioxid. Och det måste cellerna bli av med och det kommer vi titta på vad som händer. Dessutom så använder kroppen den här näringen. Så att den kan bygga upp nya celler eller att vi kan röra på oss. Och när vi har använt näring så bildas det naturligtvis avfall och det måste vi göra oss av med. Så vad som händer nu det är att kroppens celler ger ett syrefattigt blod till blodet efter att man använt det, plus att avfall måste transporteras bort. Så vad som händer är att blodet återvänder till hjärtat och då markerar man det oftast med att det är syrefattigt, det vill säga att det är ett blått blod här. Avfallet som vi pratar om, det kan till exempel bli urin eller vi svettas ute. Och blodet är då syrefattigt och rikt på koldioxid och det måste vi bli av med. Alltså det här koldioxiden. Så från cellerna tillbaka till hjärtat så kommer det då att bli det här blåa. Och då går den in i den andra delen av hjärtat här. Så här. Och det vi nu har gjort det är att vi har avslutat det stora kretsloppet. Blodomloppet är uppdelat i två olika delar. Det stora kretsloppet som går runt i hela kroppen och det lilla kretsloppet. Och nu kommer vi till det lilla kretsloppet. För här i det här hålrummet här nu i hjärtat så ligger det syrefattigt blod och blod som är rikt på koldioxid. Det måste vi fixa till. Och det gör man genom att blodet nu går från hjärtat till lungorna. Och det är nu som det lilla kretsloppet börjar. Syrefattigt blod, koldioxidrikt blod går till lungorna. På det här sättet. Det går ut där. Och
Vad som nu kommer att hända, det är helt enkelt så här, att blodet lämnar koldioxid till lungorna. Och det är väl tur, för då kan vi andas ut det här. Och våra blommor använder det sen för att göra ny syre till oss. Och blodet hämtar syre genom att vi andas in det. Så nu har lungorna blivit av med koldioxiden och hämtat syrgasen. Och nu kommer blodet att få det här syrerika... blodet kommer bli syrerikt helt enkelt. Och syrerikt blod går då tillbaka från lungorna till hjärtat. Så det här... Här uppe kallar vi för det stora kretsloppet som går runt i hela kroppen. Och det här kallas då för lilla kretsloppet. Det vill säga det som går till lungorna och tillbaka till hjärtat. Jag hoppas nu att du har fått en någorlunda bild om det här med blodomloppet i vår kropp. Och den sista bilden då så visar man då naturligtvis att nu kommer det syrerika blodet tillbaka till hjärtat och går då ut i de här röda delarna, används och skickas tillbaka till det blå, går in i det syrefattiga rummet, ut till lungorna och tillbaka och blir syrerikt.